65 och 57. Du fick väl av Baja, det fick du. Annars så var det område 51-65 var det, ja. Då kommer Bertil-Ivar Kalle här. SM6 Yngve Erik David. 5-5 får du utav mig i området 51-65. Och det var Sigurd Adam 7 Bertil-Ivar Kalle portabel. Kom. Jajamensan, det var QSL och du får 5-7 tillbaks i 34-65. 34-65, var det QSL? Ja då, vi tackar för 34-65. Trevligt att det är fler som är ute och att vi hör varandra så bra. Mycket trevligt. Du får ha det så bra. 73 och 44. Jajamän, har det gött. 73-44. Och sen hade vi en till QRP-station där. Det var Sigurd Adam 7 Bertil-Ivar som lyssnar. SM5 Bertil Sarkses Cesar. SM5 Bertil Sarkses Cesar. God eftermiddag på dig. 5-2 får du. Det är väldigt fin modulation men du är svag. I ett område som heter 51-65, det var ju hemskt. 51-65, fick du det kom? Jajamensan, jag fick det och du är 5-5 tillbaka så det går bara fint ifrån dig. Och då väntar jag på match nummer 2. Ja då, SM5 Bertil Sarkses Cesar. 5-2, du går väldigt upp och ner, du försvann ett tag så vi hörde inte dig alls. Men sen i nästa sekund var det hur starkt som helst. Så att det svänger på rätt så bra här. 51-65 i området och det var Sigurd Adam 7 Bertil-Ivar Kalle. Nu springer Mats och hämtar kaffe, det har jag aldrig sett att han springer någon gång. Det skulle vi sett men det kan vi inte lägga ut. Det var 1-7 Bertil-Ivar Kalle på staben. SM5 David, Bertil David, Delta Bravo Delta. SM7 Delta Bravo Delta. God eftermiddag. 5-8 står du i 51-65.